Victoria Lén, webbdagarna i Göteborg. Niklas Strande, han ledde en väldigt intressant dialog på scen igår om At Sweden-kontot. Vad är det som verkligen sticker ut och utmärker sig med det Twitter-kontot, tycker du? Det är ju att folk får göra vad de vill med det. En person, en vecka i taget, twittra precis som vanligt, gör vad du vill med det. Det är ganska vågat. Hur ska vi få fler svenska företag att våga följa? Följa modellen av att verkligen våga liksom släppa det och säga nu fritt lite. Liksom. Ja, alltså jag tror att inte alla företag ska följa den modellen. Jag tror det är få som riktigt klarar av det och har varumärken som skulle klara av det. Men däremot så tror jag att många företag och organisationer, och framförallt organisationer, ska våga släppa igenom sina medlemmar. Kanske en vecka i månaden låta medlemmar använda Twitterkontot för att prata om vad man brinner för. Och företag, självklart, är man företag där man har kunder som brinner för sina produkter, så tror jag att man mycket väl kan försöka det. Och på olika nivåer då moderera det, självklart. Därför det att Sweden gör är ganska extremt egentligen. Det är vågat, det är otroligt modigt. Men jag tror ibland det kan vara dumdristigt för olika företag. Jag kan tänka mig, jag menar SL, tänk om de gjorde det här, eller Västtrafik. Och fick för sig liksom att det skulle bli liksom ett evigt gnäll i liksom deras eget Twitterflöde. Det skulle inte fungera liksom. Du är ju en klok man, många följare, skriver bra blogg. Alltså du har så här, här är mina tre bästa tips liksom. Bara för att våga satsa i det digitala, vad ska man tänka på liksom? Ja, att faktiskt börja. Börja samtidigt som man lyssnar på andra, lite i låg nivå, och sen sätta sig, ja men vad vill jag göra med det här? För det är lätt att man, jag är ju strateg, så jag säger, ja man ska göra en strategi, självklart, men det är lätt att man börjar där och det blir så att säga i sig en, man fastnar där, utan egentligen är det bättre att testa lite, pröva lite, så länge man inte har så mycket följare, och sen sätta sig, okej, nu har vi prövat det här vill vi göra, det här känns riktigt bra, det här skulle vi kunna använda våra digitala kanaler för. Och sen hela tiden utvärdera vad funkade inte, för att fininstämma instrumentet, få kanalen att faktiskt få den effekt man vill ha. Därför det är lätt att man annars sätter strategi, ja det här ska vi använda till det här och det här. Och sen kör man bara och inget händer. Tack snälla för goda råd, high five!